Men du Janne, varför väckte du mig nu på morgonen så här? Du, jag stod och borstade tänderna och tittade ut genom fönstret och såg en liten prick som satt på grenhögen vi har lagt här ute på pratensisängen. Och tänkte omedelbart, det där skulle kunna vara en svarthakad buskvätta, för det har varit mycket sydvästliga vindar nu. Och hämtade kikaren och bara, vad i helsike, så såg jag lite vitt på den när den flög. Ja, där är den nu igen. Jäklar. Och ja, det är ju en svarthakad buskvätta, helt utfärgad, skitsnygg. Och grejen är att det är ett nytt Sverigekryss för mig. Jag har aldrig sett den här i Sverige förut. Och det är ju för sig kanske min största, vad ska man säga, skamart. Och jag tror det här blir ekokryss nummer 298. Wow! Ja, så det, man har ju tänkt att liksom åka och titta på den här många gånger. Den har synts i Östergötland några gånger, men inte så ofta. Så det här är ju... den första för i år. Grejen är att det här är också en art som blir vanligare och vanligare med klimatförändringar. Den kommer invandrande från sydväst då. Så den häckar i sydväst Sverige. Och det är så jävla roligt också att den dyker upp just här på vår äng där vi slagit med lie i 13 år och vi har maxat med insekter. För här är ju ren insektsätare. Är du stolt? Alltså jäkla stolt. Alltså jag är så himla stolt. För här ute skulle ju lika gärna kunna varit en konventionell veteåker och då hade det inte suttit en svarthaka buskvätt där. Man ser ju här, den hittar insekter hela tiden fast det är februari. Den sitter alltså på den här risögnen borta eller? Ja, och nu sitter den i eken där uppe. Eken. Ja, jag har ju planterat en ek där för 13 år sedan. Ja, vilket betyg! Bakom fotbollsmålet då. Ja, men det här är ju när man jobbar med biologisk mångfald så får man också belöning till slut. Och det är så himla roligt. Och bland den häftigaste belöningen är ju... Jenny, kom! Och nu kommer Jenny här också, min administratör i Slottegubben. Nu ska hon få se svarthakad buskvätta. Vad är det för någonting? Kolla i eken där, bakom fotbollsmålet, mitt för stammen. Den svart... Det är en liten rackare. Ja, röd på bröstet och svarthaka. Svarthakad buskvätta. Nytt Sverigekryss för mig. Men jösses! Aldrig sett den tidigare i Sverige. Oerhört läckert. Fantastiskt alltså. Jag såg när jag borstade tänderna där inne. Satt den på risögen. Jag har alltid tänkt att det ska kunna dyka upp svarthakad buskvätta här ute. Liksom på stolparna eller sådär. Och så bara så en ensam prick där och så bara, jag måste titta med kikaren, så tog jag inifrån fönstret och bara, nej, det är någon pilfink ändå liksom. Och sen flög den och så lite vitt på den och bara, aah! Det kan ju vara en svarthakad! Ja, och så gick ut och bara, ja, men där är det. Så nu är ju den stora frågan, ska man av klimatskäl mörka den här? För man är, annars är det inte lönt att jag håller på att cykla fram och tillbaka när det kommer komma 50 bilar här och kolla på. Så sällsynt är den ju inte. Alltså det är, den är sedd just, den ses årligen i Östergötland nu för tiden. Och den blir vanligare och vanligare i... Den ökar i Sverige. Ja. Så det är liksom inte någon sån här som det kommer komma folk från Skåne från liksom, eller Stockholm. Det här var en bra dag. Ja, den börjar ju helt fantastiskt. Gårdagen började ju med att vi hittade ett ekologiskt slakteri som kunde leverera smält talg till oss. Så det var ju också bra.